42, estoy con la uni clara a dejar de anulunda upi en fabric from seller direct from en rovara dels et helfabrikat som i vins ger 0,8 kronor per enhet. Dels ett halvfabrikat som per enhet ger 0,4 kronor i vinst. Så vi kan tänka oss att det x som är helfabrikat och sen har vi y som är halvfabrikat. Det står direkt redan vinst när vi har x och y. Vad står där? 0,8. X är därmed 0,4 y. Sen vi skulle tänka på vår system av olikhet. Man vill planera produktionen så att lönsamheten blir så stor som möjligt. Okay? Det finns sådana tillgången, ettan där. På råvara gör det möjligt att producera högst 30 000 enheter per dag. Så alltså högst mindre eller lika med 30 000. Samtliga helfabriker ska levereras till en varuhuskedjas lager. Minst 5 000 enheter måste levereras per dag. Alltså helfabrikat. Så det måste vara minst 5 000. Alltså min är större eller lika med, nej, 5 000, inte 50 000. Så. Och sen, halvfabrikaten ska säljas vidare till en annan industri. Man har lovat att leverera minst 4 000 enheter per dag i trean där. Så det måste vara minst också, större eller lika med 4 000. Avståndet till varuhuskedjans lager är 20 kilometer. Alltså från fabriken till varuhuskedjans lager är 20 kilometer och till industrin är det 10 kilometer. Transporten av de producerade enheten sker med lastbilar. Deras kapacitet per dag är att transportera 500 000 enhet sträckan i 1 kilometer eller 50 000 enheter sträckan 10 kilometer och så vidare. Så det betyder det 20 kilometer, alltså det måste vara dubbelt så mycket. Och 10 kilometer, det är ett y. Och det ska vara, om det är 10 kilometer, det ska vara 50 000. Så, enheter. Ska vi titta om hur det går? Kanske det går inte. Ska se nu då, om vi har ju 30, så om vi har 10 000 här, om vi skriver 1 000 där då, så 10 000, 10, 20, 30. Och sen här är också 10, 20, 30. Om vi börjar med det första där, vi tar röd där, så har vi x är därmed y är lika med 30 000. Så har vi x och y där, ni förstår nu kanske. Så har vi 0 och sen 30 000. Och sen har vi 0 där, 30 000 också. Och den, och den. Så. Och sen har vi x som är 5 000. Större än 5 000 så har vi den här då. Vi tar blå för 5 000. Och y som är 4 000. Tar en orange. Så det ska vara här. Så. Så den här är x som är 5 000. Eller 5 skriver jag bara, därför att vi pratar om 1 000 direkt nu. Och y som är 4. Den här punkten,
det vet vi inte än. Och den här punkten, det vet vi inte än. Men den som vi vet här, x är 5 där. Y läser vi, här vet vi inte x, men y vet vi, det är 4. Okej, vi ska börja med röda då. Röda, när x är, här fortsätter jag här, när x är 5. 5000. 5000. Så det måste vara 30000 minus 5000, det måste vara 25000 här. Så här är det 25. Så, ja, nästan. Okej, okay. Och vi ska titta på röd igen. När den här gången y är 4000. Och det måste vara 26000 där. För y. Så här är det. 4026. Nu ska vi titta om hur det går. Och den här 2x plus y är lika med 500. Ska vi titta på en blå kanske. Eller lila. Så har vi x och y. Så när x är 0 så har vi 50000. 50 skriver jag där ändå. Och sen när vi har y är 0, så hälften är 50, så har vi 25. Så vi tittar också 0 och 50. 40, 50. Och sen har vi 25. Där är det ju. Och vi behövde inte. Ja, vilken slöseri av tid. Vi behövde inte lösa. Jag glömde den sista. Vi behöver inte lösa den. Den behöver vi. Den behöver vi. Okej. Okay. Så den som vi behöver lösa är den här. Och den. Den behöver vi. Vi har ju 4 y där. Men x behöver vi. Vi behöver den där blåa. Eller lila. Så när y är 4. Okej. Okay, vi ska titta på den här. 2x addera med y är lika med 50000. Så när det är 4000. När y är 4000. Så har vi 2x är lika med, om vi subtraherar 4000 så har vi 46000. Hälften av den är 23. Så här är det 23. Sen vi kan väl fortsätta med den här bägge två nu då. Så har vi, jag börjar med rött. X är där med y är lika med 30000. Och sen har vi 2x. Och därmed y är lika med 50000. Det blir negativ där. Alla termer. Den här är 0. Så har vi negativ x är lika med 20000. Så x är lika med 20 där. Här. Och y löser vi. Det måste vara 10. Varför det? Därför att det är 30000 totalt tillsammans. Så det måste vara 30 där. Mm. Okej. Okay. Då har vi vinsten nu då. Vi pratar om vinsten. Vinsten som är x och y är lika med 0,8. X är där med 0,4. Vi ska testa vilka punkter. 5 och 4. Och sen har vi 5 och 25.
Och sen har vi 20 och 10. Sen det sista då är 23 och 4. Och vi pratar om 1000 hela tiden. Så tänk på det sen. När vi gör 1000. Så har vi 0,8. Multiplicerar med 5. Addar med 0,4 multiplicerar med 4. Så har vi 20 000. Vi skriver här 20 000. Direkt. Okej, kronor. Och då har vi 5 och 25. Så har vi 0,8 multiplicerar med 5. Addar med 0,4 multiplicerar med 25. Då har vi 14 000. Va? Det kan inte vara. 0,8 multiplicerar med 5. Och multiplicerar med. Oh, det har jag gjort fel från början då. Och det är 14 000. Men jag tror det är någonting är fel med den där. 0,8 multiplicerar med 5. Och därmed 0,4 multiplicerar med 4. Det är bara 5,6. Där var fel. 5600 är det. Så. 5600. Kronor. Kronor. Det nästa. Så har vi 20 och 10. 0,8 multiplicerar med 20. Och därmed 0,4 multiplicerar med 10. Då har vi 20 000. Nu kommer det 20 000. Till sist. Och det sista nu då. 23 och 4. 0,8 multiplicerar med 23. Addera med 4 multiplicerar med. Nej, 0,4 multiplicerar med 4. Det är också 20 000. Bägge två är 20 000. Okej. Så man får välja då. Man vill producera istället 20 och 10 eller 23 och 4. Det går också här. Man kan prova alla kombinationer mellan 20 till 23 då. Jag antar det blir lika. Så till exempel när x är 5. Nej, y är 5. Vad blir det då? Om jag tittar på blå nu då. När y är 5 till exempel. Så, nej, det ska vara blå. Så 5 där. Det måste vara 2x. Är lika med 50 subtraherar med 5000, så det ska vara 45 000. Så x måste vara hälften, 12 500. Nej, 22 500. Okej, så testar vi. Vi testar det också. Vi, när det är 22,5. Alltså 22 500. Och vad sa vi? 5 då. Vi testar. Så 0,8 multiplicerar med 22,5 och därav med 0,4 multiplicerar med 5. Och det är också 20 000. Så det spelar ingen roll mellan 20 till 23. Och då ledningen kan man bestämma. Så länge man bestämmer att minst 20 helfabrikat och max 10 halvfabrikat. Okej? Okay? Då får man samma max vinst.